Rayer, ja, de kan ju lagra precis vilken data som helst. Om vi skapar en array så kan vi ju lagra strängar eller siffror eller vad som helst på en position i arrayen. Faktum är att i och med att en array kan lagra vilken data som helst per varje position kan vi naturligtvis även lagra en array i en position på en array. Vi kan skapa oss en matris genom att skapa oss en array som kan lagra vilken data som helst och då välja att lagra en array. Matriser skapas genom att ange till exempel att vi skapar oss nya arrayer innehållande arrayer. Och naturligtvis kan man då inte, man kan naturligtvis välja att skapa en array som är tvådimensionell, det vi kallar det för en matris. Eller så kan vi skapa en array som är tredimensionell, det kallar vi för en kub. Faktum är att du kan skapa fyrdimensionella, femdimensionella eller sexdimensionella arrayer om du så önskar dig. Men det är dessvärre våra egna huvuden som sätter stopp för hur många dimensioner vi kan använda arrayer i. Exemplet här nere på sidan definierar en fullständigt laglig array. Vi kan ha en array som ser ut på det här sättet. Problem kommer däremot att uppstå när vi försöker att tänka hur den där arrayen ser ut. Att ha en array i sju dimensioner är ingen teknisk konstighet, men att själv kunna sätta sig in och tänka var någonstans man lagrar värden i en sjudimensionell array, det är lite knivigare. Vi kan säga som så här att vi skapar ju arrayer med hjälp av ordet new array. Och i och med att vi gör detta, i och med att vi skapar arrayer med hjälp av new array, så får vi på köpet jättemånga fina array-metoder. ECMAScript definierar ju naturligtvis en rad olika smidiga funktioner som är vanligt förekommande att applicera på arrayer som vi har sett tidigare. Vi har till exempel använt arraylängder. Om vi tittar tillbaka på våra exempel så har vi då angett arraynamn.length för att få reda på hur många positioner som den här arrayen innehåller. På grund av att arrayer är ett så pass vanligt sätt att spara undan data på så har ju naturligtvis de här array-funktionerna blivit väldigt flitigt använda. Vi ska nu kika på en del av de här array-funktionerna som finns inbyggda i JavaScript, de som är så kallade native objects. Och den första vi kommer till är array.join. Array.join fungerar på det sättet att det tar alla element som finns i en array och konverterar alla element till strängar och konkatenerar tillsammans strängarna. Om vi till exempelvis i den blå rutan här skapar en array som vi kallar för A innehållande elementen 1, 2 och 3, tre stycken numbers alltså, och så säger vi A.join. Det som då kommer att hända är att join-funktionen tittar på innehållet i array-cellerna och konkatenerar ihop dem tillsammans. Per default så används ett kommatecken för att separera elementen. Vi kommer att få en sträng som lyder 1,2,3. Om du så önskar kan du istället för att bara säga join och ge någon form av indata till join. Den indatan som join önskar att få är vilket tecken skall jag konkatenera ihop dessa strängar med. Om vi ger ett mellanslag till join så kommer join att ge oss ett mellanslag, två mellanslag, tre. Om vi inte vill ha något mellanrum däremellan så kan vi ge två stycken tomma måsving, eller förlåt, två stycken tomma dubbelfnuttar som indata. Det vill säga vi ger join en tom sträng som indata att konkatenera på och svaret blir då 1, 2, 3 utan några mellanslag. Vi kan dra det här hur långt vi önskar. Om vi till exempel vill skapa oss en sträng av 9 stycken bindestreck så kan vi säga att vi skapar en array innehållande 10 platser.
tomma platser. Det finns inga element i den här. Allt är 0. Och sedan så kan vi säga b.join och joina ihop det här med ett bindestreck. Det som kommer att resulteras är såklart 9 stycken bindestreck, därför att det är det enda som finns i arrayen att tillgå. Nästa funktion som vi kan titta på är reverse. Reverse är en väldigt vanligt förekommande funktion på grund av att den är så himla smidig. Om du tänker dig att du har skapat en array innehållande ett visst antal element, så kan du då med reverse-funktionen vända plats, det vill säga den som låg sist landar först och den som ligger näst sist kommer näst först. Reverse-funktionen ser till att ta en array som indata och vända ordning på det som finns i arrayen. Jag tänkte vi skulle ta ett litet exempel på det. Jag har gjort en fil som heter 7reverse.html och det vi ska göra här är att vi ska skapa en array som heter årstider. Årstider är en new array och vi fyller den här arrayen med namnen på våra årstider. Låt oss tänka att årstiden som vi stöter på först är vår. Därefter kommer sommar. Efter sommaren vill jag minnas att det blir höst. Och efter hösten kommer vinter. Så där har vi våra 4 årstider. Vi kan nu säga document.write för att få ut våra årstider. Vi skriver ut årstider. Konkatenerar ihop det där med ett radbrytstecken så vi får lite luft under vingarna. Vi sparar. Och vi testar i webbläsaren. Den skriver alltså ut vår, sommar, höst, vinter. Observera nu att om vi tittar tillbaka på vår kod här så skapade vi oss en array. När vi säger document.write på en array så document.write önskar ju att skriva ut strängar, va? Eftersom vi inte ska skriva ut någon sträng utan vi ska skriva ut en array så kommer document.write på eget bevåg så att säga genom att använda sig av utav en sån här wrapper att skapa en wrapper av vår array som för tillfället kommer att lura JavaScript att tro att det här array-objektet är en sträng och av den anledningen så kan vi skriva ut en array med hjälp av document.write. Återigen har vi dessa wrappers att tacka för att vi kan alltid skriva ut någonting som om det vore en sträng i det här fallet. Vi ska nu testa på den här reverse-funktionen. Så det vi gör är att vi tar och skriver ut igen. Men den här gången är det inte bara årstider vi ska skriva ut. Vi skriver ut årstider.reverse. Reverse är en av många inbyggda funktioner som vi kan tillämpa på objektet array och reverse-funktionen gör som så att den tar arrayen årstider, vänder ordningen på arrayen årstider och därefter skriver ut den med hjälp av document.write. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och tittar på det underbara resultatet. Först och främst så skriver vi ut vår array som den är. Vår, sommar, höst, vinter. Därefter så skriver vi ut den med hjälp av årstider.reverse. Så vi tar innehållet i vår array, vänder på den och skriver ut den. Så den skriver ut årstiderna bakvänt. Vinter, höst, sommar, vår. Smidigt exempel på hur vi kan använda oss av reverse-funktionen. En annan sån här inbyggd funktion som man kan applicera på arrayer är funktionen sort. Vi har ju precis tittat på hur man kan göra bubble sort och kommit fram till att det var långsamt och ineffektivt och framförallt krångligt. Det är väldigt vanligt att man vill just sortera arrayer som naturligtvis har JavaScript inbyggd funktionalitet för att kunna sortera arrayer. Det enda du behöver göra är att säga arraynamnet .sort och så kommer det att sorteras. Faktum är att det som händer per definition är att standard kommer sort-funktionen att sortera arrayen på bokstavsordning.
Om du önskar sortera arrayen på något annat sätt än bokstavsordning kan man faktiskt till sort-funktionen ge ett andra argument. Sort vill veta var den ska sortera. Du kan dessutom berätta en funktion som ett andra argument. Det som då händer är att den inbyggda sorteraren som sort använder sig av, den där som sorterar på bokstavsordning, istället kommer att använda sig av den sorteraren som du själv har gett som argument. En sorterare som du själv har skrivit. Jag tänkte att vi skulle ta och titta på ett exempel på hur vi kan använda oss av sort-funktionen. Jag har därför gjort en fil som heter 7sort.html. Det jag vill göra i den här är att deklarera en array som heter godis. Ska vi ha lite godis i den här arrayen också? Låt oss säga att vi lägger in skumtomtar, vi lägger in choklad, segarrottor, vi kan lägga in bilar och snören i vår array. Så nu har vi en array fylld med lite godis. Vi kan ta och skriva ut hur den här arrayen ser ut. Document.write, och i och med att vi har dessa wrappers så kan vi på ett enkelt sätt med hjälp av document.write skriva ut även komplicerade saker som till exempel skumtomtar. Så där, vi sparar och vi testar. Och vi skriver ut skumtomtar, choklad, cigaretter, bilar och snören. Om vi tittar på koden så har vi precis den ordningen på våra skumtomtar i arrayen. Och vi skriver helt enkelt ut arrayen som den är. Det jag vill göra nu är att sortera detta godis. Så jag säger godis.sort. Vi har nu sorterat godiset och vi kan väl se vad som händer efter sorteringen. Vi skriver ut vårt godis återigen. Så vi tillverkar en array med godis, skriver ut den, tillverkar en sorterare och skriver ut den därefter. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och ser vad det är som händer. Som vi ser här så har vi på den första raden vår originalarray utskriven. Därefter så anropar vi sort-funktionen och sorterar den här godisarrayen och skriver ut den efteråt. Och som vi ser, bilar, choklad, cigaretter, skumtomtar, snören har vi då sorterat och skrivit ut den här sorterade arrayen.